Välkomna till GTA! Senare! Nu ska vi köra Fully Loaded. Start! Ja! Det är alltså ett uppdrag om en CEO. Jajamän! Och där borta se. Kom den. Ja. Jag kommer med min. Ja, Perron till farsa bil tar jag här då. Vänta, det startade inte på 3 minuter eller har vi bara 3 minuter på oss? Vi har 3 minuter till den startar. Jag vill ge work start. Så du har 3 minuter på dig att hämta bilen säkert? Ja, precis, för att jag fick en jätteslö bil här. Men det går nog bra ändå. Nu har jag missuler här på den här. Ja. Ska vi se vart fan är den. Oj, fan. Vänta, du skjutsar mig. Är den långt bort? Ja. Åh, jävlar! Den var alldeles för långt bort för att sitta och åka i den där. Ja. Det går snabbt. Fan, långt var det? 2,5 kilometer. Ja, men det fixar vi. Nu jävlar kör vi. Den här var jätteorange. Ja, jag vet inte varför jag har en orange för. Jag för mig att jag haft en annan färg förut. Men det är bara, för det är väl bara orange. Snyggt. Tack ska du ha. Så nu ska vi spränga saker. Vi ska spränga bilar med turrets på, tyckte det stod. Ja, ah, just det. Vapen i ser. Fan vad dålig den där var på. Det var ju inte mitt fel, det var ju bilen. Ja, ja, självklart. Ja, oh, nice. Fan vad fallskärmen buggade. Den försvann. Ja. Det är så kul att man har Welly på fallskärmar också. Ja. Jag tror man... En ny hela tiden. Man liksom skickar inte iväg utan man viker ihop den igen och plockar in den i bilen. Ja, fast den försvinner ju. Ja, det är bara en synvilla. Ja, precis. Så måste det vara. Det är en trollkar som är här och håller på. Ja. En trollkar som åker runt i en sån här. Det är ju fan, det lär man nog aldrig se i hela sitt liv. Goblin man. Kan heta det. Nej, men han är trollkar. Ah, du tänker så. Ja, kar man. Ja, ja precis. Goblin troll. Mm. Startar det nu tror jag direkt. Det gjorde yes! Det faktiskt. Nu ska vi förstöra turretet Vikers. Fan är de då? En är där, ja, det är flera. Jag kan ta dem upp i norr då. De är tråkigast. Ja, men då tar jag... Det var några jättenära här. Ja, do it. Se hur man... Om du bara åker och panga på dem och så är det färdigt. Du kan nog göra det, ja. Det känns ju som att det borde bli någon typ av motstånd i alla fall. Men det kanske blir när vi är på plats. De, ja, precis. De vet väl inte om att vi kommer. Nej, förhoppningsvis inte. Så är det väl... Ja, jag gissar ju på att turreten kommer att skjuta på oss om den... Om det nu är sådana vi ska ha sönder. Det här var den första bilen som jag tänkte så här, nu kommer GTA balla ur. Men den så tyckte jag att de var ganska rolig. Ja, den är skitrolig är den. Ja. Men det har ju blivit mycket värre nu. Åh jäklar! Shit vad jag blev skjuten, satfläsk! Var han mepprig? Så in i bomben, så 1 millimeter liv. Oj, fy fan. För, kan man inte köra armor på den här då? Kanske inte finns. Bilen siktade ju inte på bilen. Utan den siktade på gubbarna runt omkring först såklart. Ja, såklart den gjorde det. Det vart ju tokpepprad. Då borde man ju köra den andra flyggrejen istället. Ja, precis. Ja, men då var det lite motstånd här i alla fall. Ja. Så vi kör på kullen här. Jag har inte kommit fram till min första än. Ja, de inne i stan var ganska nära varann. Ja. Men det lär ju ta en liten stund om man ska köra alla själv. Ja! Om man nu kan starta den själv. Men det kunde jag i och för sig. Ja, precis. Jo, men det ska väl gå. Ja då. Haha! Jag har inte kommit fram till min första. Jag har så mycket problem med terrängen. Jaha, åker offroad? Ja, ibland gör det. Ja, det är tur att man kan hoppa med den. Det är svårt att fastna. Jo, det är bra att man hade 18 minuter på sig också. Ja, det var riktigt lång tid faktiskt. Mm. Där är den. Jävlar. Åh, jävlar vad det pepprar jag! Ja! Fläskhoppa! Ja, det där var inte alls förberett att den skulle skjuta sig in i helskott då. Nej, verkligen inte. En jävla minigun på. Ja. Kan jag sikta på den här? Åh, om jag hoppar här. Och så hoppar vi igen.
Hopp, vi tar oss. Fan, sikta på bilen istället. Det är lite speciellt med just den här att man flyger och skjuter med sulor och håller på samtidigt. Vad händer när missilerna tar slut i den här då? För det gör de ju. Ja, då har vi tagit det. Nej, men då tar de slut. Då får du inte. Då får man göra på något annat sätt. Då får du skjuta något annat, men du måste fortfarande sitta i den där. Annars är inte uppdraget aktiverat i sig på. Jag kan prova. Jag går ut ur den en gång. Ja. Japp, enter the ruiner. Mm. Kul. Men jag fick hoppa ut. Eller ja, du, när du hoppade ut så stod det ingenting för mig. Nej, nej, precis. Fan vad taskigt. Vad fan ska... Jaha, ja, då får jag väl sitta och skjuta med en pistol in i bilen. Jo, vänta, precis. Kan... Vänta nu. Kan man inte göra det? Nej, det kan man inte. Ja, men du har ju puppra. Ja, det finns minigun på den. Det skulle väl vara den man får använda då. Men fan, då hinner man ju typ dö innan man har fått det göra dem. Är det en minigun? Nej, det är en machine gun. Machine gun? Det är ingen... Det är en... Ja, ja, precis. Det är en mamma. Nej, mamma. Det är som att det skulle komma någon riktig dänga där. Ja, det var ju... mamma. Vad heter de? Den tror jag har missat faktiskt. Nej, du har hört den. Har det tror jag nog. Ja, det tror jag garanterat. Jag ligger lite risigt till här, men kanske... Nej, inte hoppa in där nu, din lilla skit. Döda med dig. Så. Oh yeah. Du också samtidigt. Ja, för fasen. Det var en pesh. Alltså var det då? Woo! Jag låg på rygg där ett tag. Ja! Kan man skjuta då? Det testade jag aldrig, för då skulle jag nog spränga mig själv, tänkte jag. Ja, jo, precis. Tar den upp där då. Ja, det här var faktiskt... Det var lite roligt. Vi fick 29 000 på den förra vi körde. Jag skulle precis där... fråga, för det glömde jag titta. Ja, och så borde vi ju få samma här, för att det är ju liksom... Vi kanske får mer, för det är ju mer tid. Ja, det är ju dubbla tiden, va? Så det är kul att det finns såna här små uppdrag som inte liksom är uppdrag med att man ska åka förstöra så här och sånt. Ja, precis. Jag bara, jag har inget att göra. Nej, men jag drar igång en sån här. Ja, för gör du typ 5 såna här, då har du ju 100 000. Ja, precis. Och så har man någonting att göra en stund. Ja, medan man väntar på någonting. man håller på att sälja sig sportbilar. Ja, ja, precis. Och så måste man vänta på cooldownen där. Ja, men då köper man några sådana här och sen kan man fortsätta sälja. Ja, så tjänar man pengar medan man väntar. Ja, och det är roligare grinding än att typ samla såna här lådor till sina fabriker och allt sådär. Ja, så här, supplies. Ja, det är skittråkigt. Ja, det är fan inte kul. Nej, det är inte ens värt det. Det är ju inget spel. Jag tycker det. Jag har gjort det någon gång så här, när det var nytt, men sen var det inget kul längre. Nej, precis. Så man ville testa hur det funkar. Så, då har jag tagit dem till norr. Ja, jag har två kvar. Jag har en framför mig och så är det en till sen. Mm, jag tar den som är den andra då, som du inte är framför. Den... Så kan vi se vem som hinner först till den, men jag tror ja, det blir du. Ja, det hoppas jag blir jag, för jag var mycket närmare. Ja. Så om du kommer före mig, då har jag kört väldigt dåligt. Then you have misslicked. I have misslicked, yes. Misslicked. Slickt. Fru slicka. Är det någon rappare eller? Ja, det måste det vara. Miss Likt. Det är som det är Miss Elliot syrra. Ja. Fan, vad slirig den här är. Ja, det regnar ju nog också. Ja, och så är det grusväg här. För nu är vi oljepumpningen. Grouseway. Jag tänkte precis säga om man får behålla den här, men den lär ju själv förstöras. Ja, det lär den göra. Där. Är du nära? Nej. Nej, men du var inte så långt bort. Nej, det är ju inte. Ska åka över en kulle här bara. Jarl kulle, ja, nu var det jag sagt. Så. Jarl kulle. Det är ett skämt vi har dragit sedan DDGs begynnelse. Ja. Stefan Löfven. Där ska vi se. 23 000. Fan vad dåligt. Det var skitdåligt. Jag hatar det här. Jätte. Det var ju fan jättedåligt betalt. Jag fan gjorde nog av med mer armor sen
en för, åh oh jävlar, en för 23 000 spänn. Det piper, Softy! Det hör inte du väl? Jo, jag hör att det piper, fast min piper också. Helvete, kommer min sprängas också? Nej, det tror jag väl inte, va? Jo, nej, det kommer inte sprängas ett dugg. Den överlevde! Gjorde den det? Jag skulle, fast den brinner, jag tar den ändå. Jag skulle sprängas i luften. Oj. Där dog jag. Men jag råkade nog... Jag slog i din bil när jag hoppade, så jag kom aldrig upp i luften. Ja, det är så kul i alla fall. Gjorde du det? Ja. Hur man tjänar 23 000 spänn på nästan dö flera gånger om och göra av med massa armor. Ja. Kan man... jag är aldrig CEO, så jag vet inte vad som finns i de här. CEO Vehicle, vad har vi här? Man kan beställa bussar. Rump och custom. Har du rump? Ja, jag har... Ja, titta där. En jävla massa viner att välja på. Dune buggy. Buzzard 3. BJXL 3. Jag beställde en bussard. Your vehicle is close to a player. Det är jag det. Jaha, du beställde en helikopter. Då fick inte jag göra det. Vad dåligt att man inte får fler. Ja, jag vill sitta här bak. Ja, okay. Kan vi inte rappella ifrån, va? Nej. Just det, nu har jag också machine gun här. Åh, jag får ha... vad heter den? Unholy Hellbringer får jag ha. Oh yeah, boy! Men jag får inte skjuta framåt. Jag får bara... Här. Där, ja. Ja, mer framåt än så får jag inte skjuta. Vi ser vilket håll stranden är åt, och då ska vi bara dra fram här. Det är fantastiskt att man inte får skjuta framåt. Ja, fast nu ska du få skjuta strandgängare, strandjoggare. Strandgängare? Ja, strandganger. De kan vara läskiga. Ja. Det som är bra med den här är att man aldrig behöver ladda om. Ja, då ska vi hitet. Nej, det är bra. Det är bara att fräsa på. Jag sköt ju din frisör med en sån. Ja, var det en sån du sköt med? Widowmaker var det. Ja, just det. Så, oj, jag fick snipa här inne. Tydligen. Det får du också, jag var bra. Fast då sitter jag mycket längre. Vänta nu. Nu. Det här är ju fan omöjligt att sitta med sniper här inne. Ja, säkert om jag gör så här. Ja, precis. Kan du snipa eller va? Det är inte så att mitt sikte rör sig, utan det är helikoptern som rör sig runt i siktet. Så att jag får in... Alltså siktet är stilla, det är inte så att det skakar när du gör sådär, men... Nej, okej. Okay. Så jag tittar åt samma håll hela tiden, men helikoptern kommer ju in i bilden istället. Finns det någon som vill ha en propeller i sig? Här har vi någon som vill ha en propeller i sig! Nej, missar du den? Åh oh, nej. Fan, tog mitt gevär vägen. Där. Jag tycker den här passar bäst. Ja, det där är fint. Vad lite bilar var på parkeringen. Känns som att jag är i Vietnam igen. Ja, igen. Tredje rundan. Ja. Köpte biljett igen. Biljett. Hej, polisen! Nej, fan. Jag får bara skjuta åt sidan. Inte framåt och inte bakåt. Mörda om! Mörda! Oj, ska vänkla dig. Fan, tog jag vägen? Bakom trädet, typ. Jaha. Han är upp och ner. Ja, det var lite otippat. Här har du en till som kommer in. Till vänster. Där ja. Mörda. Oh yeah. Så ja, och så till vänster. Fan, det här går ju asbra ju. The not gonna get us. Ja, kör lite tattoo här. Vad har du en helikopter här? Jäklar. Fick någon? Ja. Där var föraren, piloten. Nice! Hej då! Där, snyggt! Är det obegränsat med missiler på den här? Ja, det vet jag tusan, men... Det är väl 20, tror jag, på Ruiner och de där. Ja, kanske är samma här också. Jävlar vad snabbt du svängde där. Ja, det åkte snabbt överhuvudtaget. Den är ju supersnabb. Ja, det där var fan lite läskigt ju. Men det gick ju bra ändå. Ja, jag är jättenöjd med dagens uppdrag. Dagens handling.
Det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna lite tumme upp. Och ska ni få prenumerera också om ni inte redan gör det. Så kommer vi att höras imorgon. David, tjo! Jag kan... Hej då! David, tjo!